allihopa och välkomna till Sportläsen. Bra. Min namn är Henke. Eller Henrik som jag också kan kalla mig. Idag är vi på skolan. Det är för jävligt mycket drama. Här. Så alltså. Det här är Spotlight Central. Är det sant att din Minecraft-server var första? Jag spenderar flera år att bygga upp den. Med liksom pro-building blocks. Och sen liksom bara, hur blev den D-dosan? Ja, men vem var det som hackade den då? Alltså det var liksom jag som sände ner. Spelar in med iPhone 7. Spelar in med iPhone 7, fan vad coola. Coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Tror ni inte det här är Jocke Boy? Ja, det är Jocke. Ja, vi går och springer. Hey. Hey, stanna! Stanna Jocke! Stanna! Jocke! Du ser igen! Jävligt rikt! Jag är Jocke! Du ser som en sämre krille! Ja! Nej, det är det inte! Jag knullar din mamma! Du knullar min mamma! Ja! Hey, fuck you! Om ni fortfarande kollar måste jag säga förlåt. För det är den sämsta videon på min kanal.